Yes, här sitter jag med Sebastian Loyola Nydén och som är vårt senaste nytillskott här nu i Kerslunds A-trupp. Sebbe, fantastiskt kul att se dig här igen. Hur känns det? Det känns bra. Det är skönt att vara tillbaka, antar jag. Och det är ett fint gäng, jag har många vänner här och även många minnen. Så jag tror det kommer bli riktigt bra här. Ja, för de som inte vet så har ju du växt upp här i klubben och på Kerslund Arena. Och det var ju sommaren 2012 där som IF Elfsborg visade intresse för dig. Och kan inte du berätta lite om tiden där innan flytten till Elfsborg och hur det här intresset dök upp? Jo, men det började väl med först och främst att 96-kullen i Kerslund var en väldigt stark årskull. Och vi gjorde väldigt bra prestationer ifrån oss och det ena ledde väl till det andra. Var med på elitlägret och med distriktslaget och sen Visingsö. Och det var väl där någon gång Elfsborg kontaktade mig via min agent. Så ja, det är väl där. Mm. Bra. Du var ju där nu i, ja det var väl över 4 år som du spenderade nere i Borås. Vad tar du med av den tiden där? Och ja, vad känner du att du har lärt dig? Jag tar med mig en hel del grejer, men först och främst att eget ansvar. Först och främst, det är ju rätt viktigt när man flyttar iväg själv och vill satsa på fotbollen liksom. Men sen har jag blivit en ganska skolad spelare. Jag vet vad jag gör och jag vet när jag ska göra det. Som känns väldigt bra att ha med sig när man kommer tillbaka. Även att hela tiden ta för sig oavsett vart man är. Om det är på planen eller utanför. Liksom. Alltid göra 100% oavsett om du jobbar, om du pluggar, om du spelar fotboll. Liksom. Det ska alltid vinna som är viktigt. Mm. Härligt. Du har ju säkert varit med om väldigt mycket där nere i Elfsborg och runt om i världen också för den delen med laget. Har du några bästa fotbollsminne under den tiden som du var där? Det är nog andra året jag spelade Gothia Cup med Elfsborg. Då gick det jävligt bra för oss i Trophy, tror jag det heter, i Gothia Cup. Då är det liksom inbjudningsturnering i Gothia Cup. Då åkte vi ut mot Everton i kvart eller semi, tror jag, på straffar. Vi var i princip det enda laget i hela turneringen som kunde mäta oss med Everton. Så det var riktigt häftigt att ha möta dem liksom. Mm, okej. Okay. Du har ju varit med nu under en tid och tränat med laget i Kerslund. Och jag vill höra lite vad du har fått för intryck nu av Kerslund som förening och laget i sig under den här tiden som du har varit här. Första intrycket när man kommer tillbaka, jag känner ju ändå de flesta, men det första intrycket är väl att det är en grym trupp. Väldigt grym trupp. Det har jag även sett när jag har varit här och varit hemma under helgen och kollat matcherna, att det är ett grymt lag. Skönt gäng, bra gemenskap som verkar ha väldigt höga ambitioner, vilket glädjer mig. Mm. Härligt. Ja, vad har du för personligt mål nu under säsongen 2017? Har du satt något? Ja, att såklart utvecklas, för det är väl det man vill. Och förhoppningsvis att vi tar ett kliv upp i ettan. Det är väl det målet jag sätter. Att vi ska vinna alla matcher och ta oss upp i ettan. Mm. Du, det låter ju bra. Fantastiskt kul som sagt att ha det här igen i Kerslund. Och du är givetvis varmt välkommen hit. Så tack för att du tog dig tid nu och kör hårt. Tack så mycket. Tack.